Jag jobbade först en tid och fick småflis, sen insåg jag att ska jag ta examen kan jag inte jobba var dag. Vår knack i garderoben på herrgården tog slut på ett kick. För det är av ekonomer som vill ha sig ett ligg. Jag knackar med players, wow. Jag knackar med players, wow. Jag knackar med players, wow. Och känns rätt så bra, hej. Knackar gott och känns rätt så bra, hej. De sa alla players var kåta, nu vet jag bestämt. För alla ville hänga med hem fast jag sa det på skämt. Jag bara får stanna, inte bara en kväll, nej, och stanna en helg. Yeah, yeah, yeah. Med knarket i kroppen tror de att de var rätt okej. Men så, jag knarkar med players, wow. Jag knarkar med players, wow. Jag knarkar med players, wow. Och känns rätt så bra, hej, knark är gott. Och känns rätt så bra, hej, knark är gott. Och känns rätt så bra, hej, knark är gott. Och känns rätt så bra, hej, knark är gott.